22.08 för de som läser matte 2b och matte 2b CVUX. Men matte 2a 23.08 och matte 2c 22.07. Läs ekvationen. Ska vi börja med A? A där. Så har vi 2x i parentes upphöjt till 2 plus 15 upphöjt till 2 är lika med 17 upphöjt till 2. Många elever som har gjort det här att de drar ett stort ruten ur till hela. Då får de 2x plus 15 är lika med 17. Jag skulle inte rekommendera att ni gör det. Det är väldigt, väldigt fel. För att vi har två termer här. Om ni har inte två termer här, kanske det ungefär funkar det. Men ni har två termer där. En term, två term. Så vad ni kan göra är räkna ut allihopa och sen förenkla. Så 2 upphöjt till 2 är 4. X upphöjt till 2 är x upphöjt till 2. Och sen minus 15 där vill jag att vi ska göra. Vill vi bli av där? Så 15 upphöjt till 2 minus 15 upphöjt till 2. Är lika med. Vi kan lite, göra lite sned där. 17 upphöjt till 2 kan vi kanske använda vår miniräknare här nu då. 17 upphöjt till 2 upphöjt till 2 så får ni den här 289 89 och 15 ni nästan kunna annat där minus 225 om ni kanske kan visa det också. 15 upphöjt till 2. Eller det kan man använda där också. Så har vi 4x upphöjt till 2 är lika med. Vi har 4. Vi har 6. 64. Sen dividerar vi allt med 4. Med 4 där också. Så får vi x upphöjt till 2 är lika med 16. Nu kan vi ta ruten ur till båda. Ruten ur av den. Ruten ur av den. Så får vi x sub 1 är lika med. Den första ruten är positiv 4 och den andra ruten är negativ 4. B. En varning igen. B. X är lika med x upphöjt till 2. Många elever har problem med den. De brukar faktorisera det på något sätt så att det blir x gånger x. Så delar de båda med x så får vi x är lika med 1. Nej, ni kan inte göra det heller. Vad ni kan göra är samla alla x. Så har jag minus x där. Minus x där. Så har jag 0 är lika med x upphöjt till 2 minus x. Så ser ni att vi har en andragrads ekvation som vi kan bryta ut x. Så nu kan vi bryta ut x. X bryter vi ut. X är kvar där. Minus 1 som är kvar där. Det är bara 1 som är kvar. Alltså 1x är samma som 1 gånger x. Bryter ut. Sen sätter vi isär den, så har vi x sub 1 är lika med 0, den där. Och sen x minus 1 är lika med 0. Plus 1 där, plus 1. Då har vi x sub 2 är lika med 1. Så bara påpeka att den här är vår lösning för det första. Okej, ska vi fortsätta? Då har vi C. C där.
Se. Kanske kan använda här. Se. Så har vi 3x upphöjt till 2 är lika med x upphöjt till 2 plus 3. Då samlar vi alla med x. Så har vi 2. Nej, 3. 3 menade jag. X upphöjt till 2. Vi har minus x upphöjt till 2 där. Minus x upphöjt till 2 där. Aha, det är därför att jag har skrivit där. Vi tar bort den. Nej. Så har vi. Ja, då är det rätt. 2x upphöjt till 2. Den här är 0. Är lika med 3. 2 vill vi inte ha. Så dividerar vi båda led med 2. Så har vi x upphöjt till 2. Är lika med 3 halvor, om man säger så. Andra delar. Sen tar vi roten ur av båda led. De tar varandra. Så har vi x av 1. Roten ur 3 halva. Vill ni använda 1,5? Det funkar också. Därför att 1,5 är exakt ändå. Och negativ 3. 2. Jag skulle inte räkna med mina räknare i alla fall. Just den som vi har fått. Jag skulle inte räkna med mina räknare. Okej. Okay. Då tar vi det. Så att vi klarar här också. 5x. Så är det 5x multiplicerar med 4x minus 6 är lika med 0. Så ser ni att vi har två faktorer. Så sätter vi isär dem som vi har lärt oss. Så vi har 5x är lika med 0. Dividerar ni det med 0 så får ni också 0. Så x av 1 är 0. Och den andra 4x minus 6 är lika med 0. Flytta 6 plus 6 där plus 6. Den här blir 0. Så har vi 4x är lika med 6. Delar vi båda med 4. Med 4. Så har vi x av 2 är lika med. Kan man dividera allt det här med 2? 6 dividerat med 2 är 3 halvor också. Okej. Okay. X av 1 är 0. X av 2 är 1,5.